Hej, välkomna till Mario Kart Double Dash med Lukendo. Lukendo är här. Och ja, vi ska köra lite Double Dash. Ja, ni vet såklart. Drill. Så var dagen sedan. Drill. Drill. Vi kör 150cc för vi är inte noobs. Och vi har ju bara Special Cup kvar nu. Jag tycker, vad ska vi ta för karaktärerna? Jag tycker vi tar de här två. De är tydligen OP och jag har kollat upp att denna är väldigt bra. Nej, vänta, var den? Det var en av de här. Den är det samma. Ja, det är det. Den här är riktigt OP, så okay. Vi kör Meta idag. Vi mätter så lever sen. Ja, Special Cup. Special Cup. Precis. Ja. Wario Colosseum. Jag tror inte den här finns i något nytt spel. Nej, jag har aldrig sett den. Nej. Det kanske är ett bra eller ett dåligt tecken. Ja, och jag har kört där väldigt mycket nu på sista gången. Där, precis. Extremt bra. Så jag är proffs nu och du ska bara... Ja, snart så. Så ja, jag har lärt mig lite grejer. Du kan ändå ha lärt sig att inte vara noob, kanske. Eventuellt. Så är jag bra. Perfekt. Så ja, du bara kör helt enkelt. Ja, chillar. Chillar. Gör lite sådär, ja. Ja, det där blev lite synd. Bra, bra, bra. Och man kan göra flera sådana här ju. Det är väldigt nice. Oh shit. Det är jobbigt på tummen alltså. Ja, jo. Men när man kör singleplay så måste jag göra det där istället. Ja. Och för er som inte fattar det då, så Lucando bara gör fram och tillbaka på högerspaken i princip. Oj. Oj, vänsterspaken menar jag. Nej, det går lite sådär, men vi jag kommer riktigt inte ihåg kontrollen. Ja, men det är bra. För det är lite halvbara här nu. Oh, ja, det är inte det. Det är nästan om att ta typ 300. Oh, han kör straten! Han kör straten! Ja. Vi kör mitten då, eller? Jajamän. Oj, oj, oj. Kolla. Det är bara skjuta. Vänta, är vi femma? Ja, vi är femma. Jag tror det går bra. Två. Nej. Vi är... Jag menar, höger siffra är bättre, eller hur? Ja. Så är det ju. Det är klart. Ja. Och det är helt så, ja. Oh, vänta, var det där första varvet? Nej, det var ja, det var två varv där. Ja, det var två varv, just då. Nice. Så, ja. Ja, men var man kommer liksom topp 4 är bra. Alltså topp 3 är ju, oh shit, är ju optimalt, skulle jag säga. Bra. Och där ser jag någon. Nu tar vi dem. Ja, nu tar vi dem. Ah shit, kör svampen nu. Bra, perfekt. Nu kör vi drifter på den. Oj, oj, oj. Det är fint det här. Ja, ja. Och där är de ju. Oh my god. Oh my god. Nej. Kom igen. Ah. Kör. Kom igen. Okej, vi tar en dubbel här nu. En dubbel. Där ja. Perfekt. Oh my god. Kom igen. Och så mitten. Skjut. Skitsamma. Och så nu är det så här, tror jag. Jajamän. Oh my god. Du måste pass. Ja. Yes. Shit. Ja, men... Åh, nej. Kom igen. Jag tror det är slutet här nu, va? Ja. Vi fick han. Oh my god. Oh my god. Oh! Ja, men det är ändå bra. Det är ändå riktigt bra. Det är en bra start, alltså. Det är ändå... Ja. Ja, men nu är vi ju pros på det. Ja. Det är fint. Nej, men 8 poäng. Det tar vi. Alla dagar i veckan. Ja. Och nu är det dags. Dino Jungle. Varför säger du så? Dino Jungle. Ja, den heter ju så. Dino Jungle. Den heter ju Dino Jungle. Nej, men det är ju rätt. Nej, man har aldrig sett den här. Nej, det är också en ny. Nu kör vi. Jag tror inte du behöver trycka, men det är bra. Okej, det är bra. Oj, oj, oj. Going strong. Okej, det var inget. Det blev något rött där dock. Ja, men det blir rött och sen blått. Okej. Okay. Så det är ja, lite annorlunda från hur det brukar vara. Oh! Ah, jag brukar kunna ta den, men... Hur mycket har du kört? Du förstår inte mycket. Jag har kört time trials. Jag har kört time trials. Ja. Man är inte noob. Du förstår, alltså jag har kört varje bana typ 100 gånger. Säkert. Nej, inte riktigt. Varför du spelar så mycket? Nej, men du vet, jag vill ha två time trials. Så man får så här 100%. Så är jag bra. Nice.
Dubbelt försökte jag få den, men det gick inte så bra. Och stjärnan. Let's go! Oh my god. Vi dominerar. Förutom att vi inte får items, men det är lugnt också. Och här om man är pro, så gör man inte sådär, men... Ja, men det gör inte mycket, vi har, nej. Vi har fortfarande kvar med speed nu. Kolla nu. Okej, det gick nästan bra, Är det inte jag som kan typ skicka? Jo, jo, du kan ju, precis. Ja, men du trycker på dem där, men... Åh, nej. Nice. Åh, nej. Det sista nu. Det här är typ den svåraste banan i spelet, skulle jag säga. Det var den som tog mest tid för mig, tror jag. Okej. Alltså, men, det är ganska bra banan. Ja, den är rätt bra, men det är svårt i det här spelet att hålla sig på banan, tycker jag. Jo. Särskilt... Det är konstigt att den inte omgjord, va? Ja. Jo, ja, den kommer nog i det nya. Ja, kanske. Nice. Aha, ja, du har den. Så är det bra. Oj. Ah. Ja, den där är jättebra. Jo. Särskilt i det här spelet, kanske. Så, ja. Okej, vi kan försöka. Ja, så. Okej. Då tar vi alla här. Nu måste jag kunna ta den här. Så. Ja, ah, den där är så svår. Försök inte på den. Nej, alltså, jag borde... Ja, det där har typ freakat upp allting. Men grejen att... Mm, ja, men bara suttit med alla dem. Fast grejen att egentligen här... För det där sparar liksom millisekunder. Och det är ju ganska dumt med tanke på att... Det här inte är time trials. Så ja, det var lite dumt om jag kanske... Ja. Skjuta honom. Det var väldigt dumt kanske. Ja, eventuellt. Där, ja. Ja, vi kommer femma, men det är ju det går. Det är, alltså, det är acceptabelt nästan. Nej, det är inte. Nej, det är inte. Men ja, det är acceptabelt. 3 poäng. Oh. Men vi ligger inte, vi ligger fortfarande 4. 3 till. Mm, Det är bara att vi inte får låta Warrior vinna de nästa 2 racen. Och då vinner de nästa 2 racen på Bowser's Castle. De har lagt av de svåra banorna, eller? Ja, så är det. Det är ändå Special Cup. Jo. Special Deluxe. Eller något. Ah, shit. Aj. All right, nu ska vi se. Nu är det showtime. När du kan ta mig. Ja. Så är jag stabilt. Den är lite lättare. Oh my god, vilken drift jag gjorde. Jajamän. Det var inte ens meningen. Åh! Kan man hålla den bakom mig? Nej, det går inte. Man måste kasta. Kör drift. Härligt. Och så kör vi en lång här. Och så tillbaks. Så. Oj. Du har kört de här andra gångerna. Ja, det har jag. Jag kan verkligen de här. Ett av livet. Denna finns i Wii, tror jag. Eller? Nej, det gör den inte alls förresten vanligt. Men bro, vad många röda skap. Okej, så här finns det en skip. Ska jag försöka den? Den är ganska bra. Den där är en sån där party trick typ, som man kan visa upp. Ser du inte helt ut som? Nej. Ibland. Bara på Dino Jungle. Ja, Dino Jungle. Den. Oh my god, snälla Mario Kart. Du blev Mario Kart av. Jag blev riktigt Mario Kart av. Ta det 2. Ja. Yeah. Okej, okay, still going strong. Shit. Jag kan säga att det är mycket lättare än när du behöver göra dem där. Men bro, 2 stycken. Det är sjukt. På riktigt. Det är sjukt. De borde vara limited. Ja. Man tycker. Ah, shit. Shit, jag borde ha det. Härligt. De är fick. Ja, men de har problem där borta, så det är inga bekymmer. Bro. Släppte de något bakom det? Jag tror det. Oh my god, vad tur de har. Okej, kan du försöka? Så är perfekt. Okej, nu ska jag göra en... Oh, kommer jag ha fart för det? Nej. Skickar jag över dem? Du skickar över dem. Oh my god, jag skickar över... Oh my god. Fast jag tror inte de är... Nej, de måste ha dött. De är inte för oss just nu. Chokat. Tänk om det var sista varvet. Det har varit clutch win. Ja. Vi behöver ju de här vinsterna nu. Akta den där stora bananen. Tror jag.
Är rädd för en stor ballong. Nej. Pass. Oj. Pass. Så ja. Kör vi en lite skarp kurva här. Du behöver inte göra mer när det är blått. Men det är klart det är bra att ha det. Ah shit. Jag ville ju ha den där powerpuss och klopp så. Det var därför jag gjorde så. Exakt. Du är så bra av den. Ja, tack, tack, tack. Du ser ju vad bra det går. Ska jag göra det? Ja, det tycker jag. Är det värt det? Oj. Om jag får svampen kanske. Nej, det är inte värt det. Nej, skit. Så. Man sparar inte jättemycket tid på det, men det är klint. Ja, jo. Jag tror vi vinner här. Ja, det kan hända. Ja, det kan hända. Vi vinner ganska stort faktiskt. Mm. Nej, det är easy win. Easy win. Ja, men den målan var bra. Skulle jag säga. Inga problem. Och de kom tvåa, vilket är lite synd. Så nu måste vi vinna, eller? Vi måste vinna och de måste komma typ sist. Men det kan ju gå. Och det kan gå om vi kastar en oh shit. Bra oh shit. Nu är det dags. Det ser ut som en riktigt riktigt rainbowy road så att... Jo men den är jag tror jag satte time trial på andra försöket på den. Så den är inte jättesvår. Men den är väldigt lång kanske. Den är typ 5 minuter. Vad menar du med satte time trial? Att man ska få en viss tid. Aha. Måste man få, alltså står det att man ska få en tid? Eller? Ja, eller det står det inte, men det finns tider som du, om du når dem så ser du typ, så får du en så här Nintendo Staff Ghost, ser det. Så. Och då får man se hur de har spelat dem? Ja, man får se hur en Nintendo employee har spelat sina barn. Är de och de är väldigt, alltså det är helt sjukt hur bra de är. Ja. Skitsnabba. Ha. Bro. Ja, jo, de har säkert jobbat med spelet för flera år, så det är lite konstigt kanske. Här gäller det bara att ta det chill, alltså, för de här kurvorna vill man inte trilla ner på. Nej. I och för sig så har vi ju inte vunnit de andra... Nej, vi har ju så kommit... Liksom... Ja, vi har väl satsat på topp 3 egentligen. Jo. Ser du vad Wario är? De är precis för oss. Ja. Det är tveksamt om vi kommer... För att även om vi vinner så... De måste ju komma långt ner liksom. Så... Ja. Oh nice, det där var ju bra. Shit, jag tror de åkte ner. De ner till och med? Ja, gjorde du dem? Ser vilken drift eller? Du får göra lite mer samma. Fram och tillbaks. När jag driftar vet. Just det. Okej, vi där har vi ettan. Okidoki. Bara. Ja, jo, den är lite bra. Vi mixar med. Ja, jag tror den kommer. Ja, vi får se. Alltså grejen att de borde inte ha för många Rainbow Roads. Liksom. Det kommer ju bli dåligt. Ja, jo, kanske. Wow, den är svår den där kurvan. Fyra. Ja, det. Men de är ju där framme liksom. Oh shit. Ja, tack så mycket. Shit, en till. Oh my god, vilken save. Oh my god, legenden. Legenden. Du är en klam alltså. Ja, jag vet. Så. Vad är de? De är långt framme. Det var en nya serie upp med det här. Eller, nej, det var ingen serie. Det var absolut inte. Ja. Det var... Eller ska vi börja eller vi ska ju börja på Brothers, oj, som det heter. Har du det på Epic eller? Jag har det på Epic Games. Men då kör vi på Epic Games. Ja, så där får ni en let's play. Där får ni en let's play. Oh. Ah, bro. Det är riktigt bra den. Ja, men alltså, vi är ändå femma. Femma av åtta personer. Så det är bra. Säger vi. Dubbel. Nej, inte sexa kan vi inte använda. Det är ju skandal på riktigt. Är det banan klar snart eller? Ja. Oj. Wow. Ja, jag vet inte om det där hjälper. Pass. Här var du. Bra, nu kör vi. Jag hoppas vi på det bästa. Full fart. Oh nice, det där är bra item ju. Men,
Ja, jag tänkte precis säga att inte göra sådär, men det kan bli bra nog. Ah, shit, jag missar allihopa. Oh my god. Okej, dubbel. Oh my god, vad händer där? 7 miljoner items. Kasta. Ah, shit. Ja, men 4 ändå. Det är fint. Det är acceptabelt. Acceptabelt. Frågan är vilken position vi kommer på. 3, tror jag. Ja, jag tror vi fixar tredje platsen, va? Ja, men det gör vi. Andra platsen, till och med. Andra platsen, ja. Ja, men det är bra. Ja, det funkar. Vi accepterar det. Wario och Baby Mario var ändå riktigt bra. De var faktiskt riktigt bra. Det måste man säga. Mm. Men ja, det blir silver. Ska vi kolla på hela paradgrejen? Ja, ja, det har vi gjort helt. Det är klart att man ska kolla på den här. Kolla, vad fint. Tyvärr så är det ju Wario och Baby Mario där som vann då. Men... ja, vi vann ju förra gången. Ja. Det var ju en bragd, måste jag säga. Ja. Nej, det var fint. Utan minidrifts dessutom. Ja. Ja, men gött. Ja, vi kör väl... ja, hur var det hade så någonting, va? L. Vad L? Inte neråt. Där. Sådär. Gött. Då ska vi se om jag lockar någonting nu, jag vet inte. Ah, credits. Oh, nice. Oh yeah. Ska man sätta det på biten eller? Ja, det är klart man måste. Men vad tyckte du om det här spelet, Lukas? Nu vill jag höra. Det var skit. Det var skit, säger jag. Nej, det var för lite banor, tycker jag. För lite banor, jo. Man är väl lite bortskämd nu med Mario Kart 8 och vad är det? Typ 56 banor eller någonting. Mm. Så, ja, det var ju inte imponerande med vad är det? 16 banor? 16 banor, mm, eller? Det är inte imponerande. Men det finns ju Mirror Mode också, ja. Jo, men det finns. Men det är ju, ja. Om man räknar med det, då finns det hur många som helst. Ja, i Mario Kart 8 så ja, men hur var det i Mario Kart 64, så fanns det, det ska vi inte prata om, alltså. Var det fick många 16, tror jag. Är det 16 där med? Ja, det måste det vara. Eller finns det något med mer? Jag tror det finns 5 banor i en cup. Gör det? Ja, tror jag. Hm. Och Super Mario Kart, där var det väl, där var det också. Jag tror det är 3 cuper där. Ja. Ja, ja, men då är det väl, så det är ju 12 då. Mm. Ja. Eller om det är 5 banor med det, då är det 15. Ja, men jag tycker det här är coolt. Ja, driftingen är ju coolt, lite skum. Ja, det är dåliga mechanics, men det är coola idéer med att sätta ihop. Ja. Ja, och det sen, jag tror, jag kollade upp det här typ det första spelet som var miniboosts, tror jag. Det är coolt. Ja, för det fanns ju något liknande i 64, men det var typ, ja, du har ju prövat det med, det är ju inte jättebra. Nej, det är inte bra. Jag tror inte ens man får någon boost, det är bara att du ta en lite bättre sväng typ. Ja. Här får du ju faktiskt fart, så det är ju... ja. Jag märkte dock inte jättemycket, men alltså. Nej, det är väldigt lite, men när man kör time trial så, nej, tror jag inte. Nej. När man kör time trial så är det ju, då måste du göra, alltså du måste göra. Jag har sett så här world record på time trials. Det är helt sjukt. De driftar på raka vägar liksom. Ja, precis. Ja, det gör de för också. Ja. För du kan ju få en drift hur lätt som helst genom att bara spamma vänster och höger på spaken, ja, liksom. Jo, så, ja, men det måste man nästan kolla på. TAS är ju ännu, ännu värre, alltså. Ja. Jag tänker mig. Ja, ah, där åker de. Mm. Är det Luigi och Mario? Ja, det är Nintendo som är det här spelet, visste du det? Ja, ska jag göra. Thanks for playing. Ja. Det visste jag inte. Fun fact. 2003. Fint år. Ja, det är ju ett år. Det är ju ett år, ja. Jo, det var det faktiskt. Ja. Jag tror man skulle få en ny title screen, men nej, det får man inte nu. Nej. Ja, men tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillar serien så är bara en like, så ses vi i nästa serie som alltså troligtvis är Brothers A New Tale, eller vet han? A Tale of Two Sons. A Tale of Two Sons heter han. Så, ja, hej då. Hej då.